Superlastbilen! Hej på dig, Tom. Du verkar ha fullt upp. Gör du färgglada skyltar till den årliga bilköpingsmarknaden? Häftigt! Det ser ut som att de nästan är klara. Jösses, du har fortfarande många skyltar kvar att måla och marknaden öppnar om några timmar. Det är ambulansen Amber. Tom, Amber undrar om du gjort en skylt med ett rött kors till marknadens säkerhetsområde. Vet du, Amber, Tom måste fortfarande måla alla skyltarna i högen där. Du har rätt, Amber. Det här är ett jobb för superlastbilen. Carl, bärgningsbilen Tom behöver din hjälp. Den årliga marknaden i Bilköping börjar idag, men Tom har fortfarande en massa skyltar att måla. Har du hittat rätt container? Ska du förvandla dig till en färglastbil? Häftigt! En gigantisk färgkanon! Så det är där du ska trycka för att få färgen att komma ut. Det ser ut som att det funkar. Dags att åka till Toms målarverkstad. Stackars Tom ser trött ut. Vad bra att superlastbilen kommer snart. Han är här! Tom, kan du lägga ut alla plakat medan superlastbilen vänder om? Klara, färdiga, kör! Nu är det dags för lite mönster. Snyggt! Jobbet är klart! Vänta! Hur går det med Anders skylt till säkerhetsområdet? Gjorde du den medan superlastbilen gjorde klart de andra plakaten? Bra gjort, Tom. Åh, du har rätt. Marknaden börjar snart. Det är bäst att du tar med dig plakaten snabbt. Tack
Tack så mycket för din hjälp, superlastbilen. Marknaden kommer att se kanonbra ut. Och det är tack vare dig. Hej, Amber. Är det första dagen tillbaka i skolan? Har du roligt? Vad får ni lära er idag? Om det antika Egypten. Häftigt. Åh, den antika egyptiska guden Horus. Häftigt. Vill ni se hur han såg ut? Bra idé. Jag är säker på att superlastbilen kan visa småbilarna. Hej Carl, har du ett bra träningspass? Kan du hjälpa småbilarna? De vill veta hur guden Horus såg ut. Låt mig gissa. Du ska förvandla dig till Horus. Wow, du ser fantastisk ut. Dina ögon är solen och månen, precis som Horus. Wow. Hej småbilarna, kom och titta! Superlastbilen har förvandlat sig till Horus åt er. Du har rätt, Amber. Horus ser ut som en falk. Hans högra öga var solen och det vänstra var månen. Vill ni flyga med Horus? Är ni klara? Horus var himmelens gud. Det är därför hans ögon är solen och månen. Vill ni se något häftigt? Det är sant. Horus måste ha sett riktigt häftiga saker i det antika Egypten. Just det. Det är dags att åka tillbaka till skolan. Thank you.
Tack så mycket superlastbilen. Det där var verkligen roligt. Superlastbilen. Hej småbilarna. Vilken underbar dag för att leka utomhus. Det är härligt att alla kan ha roligt och spela boll tillsammans. Det är kul med bollspel. Det var verkligen ett studsig boll. Hoppsan, bollen smiter ifrån dig. Den är på väg mot gatubrunnen. Åh nej, vad ska ni göra småbilarna? Ni når inte bollen. Oroa er inte småbilarna. Det här ser ut som ett jobb för superlastbilen. Småbilarna behöver din hjälp, Carl. Deras boll åkte ner i en gatubrunn och de får inte tag på den. Det här är ett uppdrag för superlastbilen. Vad ska du förvandla dig till inför ett sånt här uppdrag, superlastbilen? Det ser jättebra ut. Men hur ska du komma ner i gatubrunnen? Wow, superlastbilen! Du är så liten! Till och med mindre än småbilarna! Nu när du är mindre är du kanske inte lika snabb. Titta småbilarna, superlastbilen är här för att hjälpa. Titta vid era fötter. Superlastbilen har förvandlat sig till en minilastbil så han kan köra ner i gatubrunnen och ta bollen åt er. Visst är det häftigt? Superlastbilen kan förvandla sig till både små och stora fordon. Häftigt, superlastbilen. Du har en mekanisk arm. Du har den, superlastbilen. Oh, skynda dig, lille Tom. Stoppa den innan den rullar ner i en annan gatubrunn. Snyggt jobbat, lille Tom. Det är så mycket lättare att få jobbet gjort när alla hjälps åt. Hur ska du komma ut, superlastbilen? Ja, du tog dig upp ur gatubrunnen. Tack för hjälpen, superlastbilen.
Du älskar att spela fotboll lika mycket som småbilarna, inte sant superlastbilen? Du borde stanna och spela lite. Åh, du har rätt. Du måste tillbaka, för det kan komma fler fordon som behöver din hjälp idag. Du är rolig, superlastbilen. Tack för allt, superlastbilen. Vi ses nästa gång. Superlastbilen! Hej Charlotte! Hej Harry! Idag är det dags för årets största lopp. Är ni laddade? Du kommer att ha roligt i loppet, Harry. Men Charlotte, du verkar lite oroad. Kära någon, måste du ta med dig alla de här bilarna till racerbanan? Loppet startar 5. Hur ska du klara av det? Kanonbra idé, Harry. Vi kallar på superlastbilen. Någon i Bilköping behöver din hjälp, superlastbilen. Wow, du är i din grotta, redo att förvandla dig. Vad ska du förvandla dig till, Carl? Carl, förvandla dig! Fantastiskt! Vi skyndar oss att hjälpa Charlotte. Superlastbilen är här för att hjälpa till, Charlotte. Det verkar som att det här gänget är glada att se dig, superlastbilen. Men hur ska du få bilarna till loppet i tid? Bra idé, superlastbilen. Om du tar hälften av bilarna och Charlotte hälften, så får alla plats. Det där är bra lagarbete. Nu åker vi till loppet. Vi är framme! Charlotte uppskattar verkligen att du hjälpte alla till loppet i tid, superlastbilen.
När alla arbetar tillsammans för att få jobbet gjort får man mer tid över till att leka. Tack för att du räddade dagen. Vi ses nästa gång.